Då är vi live, får jag besked om här i chatten. Vad kul att ni har hittat hit till det här viktiga och spännande och hyfsat korta men innehållsrika lunchsamtal som vi ska ha här på Facebook livesänt från Palmecentrets Facebook-sida, men också välkomna till er som deltar i mötet på Zoom. Jag heter Linn Svansbo och jag ska försöka ta oss igenom det här samtalet så gott jag kan, så tydligt jag kan och med lagom fokus på alla spännande frågor vi har framför oss. Varmt välkomna till huvudpersonerna i det här mötet också. Annika Strandhäll, riksdagsledamot för Socialdemokraterna och ordförande i utrikesutskottet. Kan inte du säga hej? Ja, hej. Hej Lena, ja, hej allesammans. Jätteroligt att få vara med. Kul att du är här, välkommen. Och Anna Sundström, generalsekreterare för Olof Palme Center. Välkommen hit. Tack så jättemycket och hej allesammans. Eller tack för att vi får komma till er, kanske man snarare ska säga. Det är ju faktiskt Palme Centret som har bjudit hit oss. Så sitter jag och välkomnar dig. Men det är ju ni två som ska få samtala om friheten i fara, demokratins välmående runt om i världen. Vad pågår egentligen? Och jag tänker att många av er som tittar och följer det här har ju säkert, precis som jag, haft Kapitolium i nyhetsflöde och Twitterflöde och Instagramflöde den senaste tiden och USA. Men det är ju den här liksom antidemokratiska trenden ser vi ju även i andra länder. Uganda, här om nystens, en inte så demokratisk president som utropar sig som segrare igen. Vi har Orbán, vi har Putin. De är många, är min bild. Och jag tänker att vi ska börja den änden med att du, Anna, ska få beskriva det här projektet som ni har med Frihet i fara. Men innan jag släpper in dig och göra det så ska jag bara berätta för er som tittar att det går bra att ställa frågor under samtalets gång. Och gör det gärna i chatten, så lyfter vi in dem när vi tycker att de passar in och sådär. Så skriv i chatten när ni undrar någonting. Så ser jag till att vi lyfter in så många som möjligt. Men Anna, berätta varför vi är här och om ert arbete med lite breda penseldrag. Vad är det vi ser i världen? Ja, men i över ett decennium så har vi ju sett att demokratin backar. Och det här är verkligen ett globalt fenomen, precis som du sa. Och Palmecentret, vi arbetar ju i ett 30-tal olika länder runt om i världen i drygt 200 olika projekt. Och sammantaget så har ju våra partnerorganisationer under flera år rapporterat om just det här. Hur de också blir allt mer utsatta och hur de känner att det demokratiska utrymmet krymper. Det visar ju också den här olika typen av index som just mäter demokratisk utveckling. Det visar att år efter år så har just demokratin backat. Men vår upplevelse var väl att det här inte riktigt fick tillräckligt mycket utrymme, att det inte togs på tillräckligt mycket allvar. Så precis innan sommaren så tog vi fram den här rapporten Frihet i fara, som just gör ett ganska stort antal nedslag i olika länder och beskriver hur det går till när det demokratiska utrymmet krymper. Och rapporten listar, kan man säga, i korthet 11 olika kännetecken. Vad är det då som händer? Och hur kan man liksom känna igen den här utvecklingen? Och ja, det handlar ju om att fria medier ifrågasätts, domstolsväsendet kontrolleras, folkrörelseorganisationer, civilsamhällesorganisationer. På olika sätt så inskränks just deras möjligheter och deras utrymme att verka. Och det som är lite lustigt, apropå att du också nämner händelserna i USA här nyligen, så är det ju så att just Donald Trump återfinns också på den här rapportens framsida i sällskap med Orbán och Putin och en del av de här andra ledarna. Och då, när rapporten släpptes för några månader sedan, då fick vi en del kritik för det. Att vi liksom klumpade ihop Donald Trump med den här typen av odemokratiska ledare. Och ja, jag kan väl konstatera att den kritiken har vi inte fått i samma utsträckning de senaste veckorna. Både jag och Annika drar liksom på smilbanden nästan. Det är ju snudd på ironiskt, men en tråkig spaning att ha rätt i, tänker jag. Ja, precis. Ja. Så är det ju. Det är verkligen, det är inte alltid man vill liksom hålla upp den där skylten, vad var det vi sa. Nej, men exakt. Det handlar verkligen om det, att vi får liksom inte vara naiva inför den här utvecklingen. Nej.
Tack för den inledningen, Anna. Jag ska släppa in dig också, Annika Strandhäll. Du är socialdemokratisk ordförande i riksdagens utrikesutskott. Visst är det så? Jag är ansvarig för biståndsfrågorna i utrikesutskottet. Ja. Och sitter där som ordinarie ledamot. Mm. Vad tänker du om det här? Vad tänker man som socialdemokrat i riksdagen kring de här frågorna? Ja, alltså så här, både som socialdemokrat i riksdagen idag men också med 5 år bakom mig i Sveriges regering där vi har följt den här utvecklingen. Och det är precis som Anna säger att kanske något decennier tillbaka så har vi ju sett den här utvecklingen mot allt starkare antidemokratiska tendenser runt om i världen. Fler auktoritära ledare som får makten. Men vi kan ju också konstatera att det är en utveckling som har accelererat. Jag är väldigt, väldigt glad att Anna Sundström och Palmecentret i det här fallet också lyfte in Trump i sin rapport. För man kan också konstatera att vid skiftet 2016 när Trump kom till makten i det land som själva har betecknat sig som den fria världens ledare. Och därefter jag började bygga muren mot Mexiko, gick till skarpt angrepp mot journalister och media i USA. Vi har ju alla kunnat följa detta och vad det har betytt för världspolitiken under de senaste 4 åren. Och det som ju också sker när man får en ledare som Trump på plats i ett land som är så otroligt synonymt med demokrati i världen, det är ju att man legitimerar den här auktoritära utvecklingen i fler länder runt om i världen. Så jag menar, nu vi pratar om Ryssland och Kina är kända, vi pratar om Indien, vi pratar om Turkiet, vi pratar om Thailand, Burma, Filippinerna, Brasilien, Tanzania nu. Men inte minst också i vårt eget närområde när vi tittar då på Ungern och Polen inom ramen för samarbetet i den europeiska unionen. Där det de senaste åren har gått, det har ju gått enormt snabbt att rulla tillbaks den demokratiska utvecklingen i dessa länder. Och det är precis som Anna säger att det stora problemet, och det har vi också nu i kölvattnet av det som nu har skett i USA de senaste veckorna, är ju den naivitet som fortfarande präglar den allmänna debatten, inte minst här i Sverige, när vi diskuterar, skulle detta kunna ske här? Verkligen, jag tänker att vi kommer återkomma till det också, kring liksom hur det globala hänger ihop med oss och de trender vi ser. Men jag tänker om vi börjar, nu har vi liksom namedroppat både mest herrar, diktatoriska ledare och länder. Men kommer de här liksom från samma, är de en del av samma maskineri, Anna? Vad säger du? Är de från samma, liksom, vad vill de? Är det samma mekanismer eller är det olika i olika delar av världen? Ja, men vi behöver ju skilja på diktaturer som till exempel Kina eller Belarus och vågen av auktoritära, ofta högernationalistiska politiska ledare som liksom vinner makten genom demokratiska val. Men när man väl har kommit till makten så börjar man genom sin nationalistiska, alltid skulle jag vilja säga, främlingsfientliga retorik just att nedmontera demokratin, och man struntar i demokratins spelregler. Man angriper media som vi har pratat om, inte minst minoriteter, kvinnor, homosexuella och så vidare. Och man försöker på olika sätt också att kontrollera domstolsväsenden, ofta ändra i konstitutionen och liksom sätta sig över just de här demokratiska spelreglerna för att helt enkelt säkra sin fortsatta politiska makt. Man struntar i fakta och ljuger helt enkelt ohämmat för sina egna politiska syften. Så det gäller att liksom delvis faktiskt hålla isär det här. Det som är liksom de här väldigt hårdföra diktaturerna och den här andra antidemokratiska utvecklingen. Och det är framförallt den då som vi också porträtterar i rapporten och det som vi också har med liksom frihet i fara också försökt väcka debatt kring. Ja. Och vad tänker ni kring liksom motstrategier? För du kommer in på det här som jag har i min nästa fråga egentligen, Anna. Så det är ju krafter som nästan oavsett vart i världen de verkar hatar ungefär samma grupper. Eller driver liksom en politik eller en retorik mot ungefär samma grupper. Det är ofta fackliga, det är ofta kvinnor, det är ofta HBTQ+-personer. Det är ofta muslimer eller liksom del av en antisemitisk ideologi. Ja. Hur liksom... Vad,
vad är motstrategierna? Hur ska vi liksom enas kring det här? Vad säger du, Annika, utifrån analysen? Nej, men absolut. Det är ju precis de här kännetecknen som Anna lyfter upp här nu som är viktiga att ta med sig. Med de här starkt nationalistiska strömningarna, ofta klimatförnekare, emot liksom hbtq-kvinnor, arkekonservativa, inte sällan med religiösa inslag ser vi också. Så att man liksom har bilden med sig att det är ändå någonting som förenar den auktoritära resning som vi ser över världen just nu i många olika länder. Jag tror att det finns flera saker som är otroligt viktiga att ha med sig i detta när vi då pratar om är vi andra trygga demokratier som är vaccinerade? Nej, skulle jag vilja säga, det är vi ju inte. Mycket i de analyser som görs kring detta handlar ju om också att ja, vi har en värld där man generellt sett har lyft många länder ur fattigdom under de senaste decennierna. Problemet är ju bara att det välstånd som har genererats har inte fördelats inom länder eller mellan befolkningar på ett rättvist sätt. Utan att vi har en situation där liksom det nyliberala experimentet också har lett fram till väldigt skarpt ökande klyftor i många länder. Och där också väldigt många människor har tappat tron på den traditionella politikens förmåga att kunna göra livet bättre. Och den frustrationen tar ju sig då uttryck i att den öppnar upp för att den här typen av strömningar kan leta sig in i människors huvuden och i människors vardag. Att man söker efter någonting annat. Och där är vi ju definitivt inte i Sverige ett undantag. Om man tittar på vårt land under de senaste 30 åren så har vi bland de snabbast ökande klyftorna i hela OECD. Apropå att vi också har en debatt på hemmaplan i Sverige. Och jag tror att det är otroligt viktigt också att förstå att den här utvecklingen också har skyndats på utav det faktum att vi dessutom har en explosion utav sociala medier som också gör det väldigt lätt att sprida den här typen av fake news eller undergräva demokratin och nå ut till människor på ett sätt genom att måla upp konspirationsteorier och andra saker som liksom har satt den här utvecklingen lite granna också på steroider. Och sen så är det en backlash också, liksom måste vi komma ihåg, ifrån en konservativ höger emot globaliseringen, emot liksom det gemensamma projektet någonstans som de ju kallar då för vänsterliberalt flum ungefär i världen om att gemensamt bygga en bättre värld, att ta itu med klimatutmaningarna, att öka gemensamt demokrati och välstånd. Så det är också en backlash där man liksom knyter ihop de här olika delarna. Och jag har inte minst har sagt vad som, och det kommer vi säkert prata mer om, men som politiker som både jobbar med utrikesfrågor men också är väldigt engagerade i de här frågorna på hemmaplan, så tror jag att vi har ett och annat att lära som socialdemokrater och som vi behöver göra framåt. Verkligen. Anna, håller du med om Annikas analys? Liksom, ja, men absolut. Jag håller helt med. Jag håller verkligen helt med. Och jag tror att det är just det här med liksom den ökande ojämlikheten som också är kärnan, så att säga. Ja. Och det kombineras ju, liksom, den här högernationalistiska frammarschen kombineras ju med en försvagad arbetarrörelse som på sätt och vis också har lämnat ett utrymme att fylla. Ja. Och då blir det ju verkligen vårt gemensamma uppdrag här nu då att liksom bli en motkraft mot den här frammarschen som vi ser och att faktiskt bjuda starkare motstånd. Och det handlar ju om att just sätta jämlikhetsfrågorna i centrum igen. Ja. Jag skulle också vilja lägga till det som också den här typen av liksom auktoritära högernationalistiska ledare gör. Det är ju, det var Annika inne på, det här med att vända sig inåt, sätta den egna nationens intressen först och så. Och det man gör är att man vänder sig bort från internationellt samarbete och samverkan
Och det är en tid när ja, det, vi behöver liksom mer av internationell samverkan. Klimatförändringar som kommer att medföra liksom allt ökande migrationsflöden. Ja, det är utmaningar som vi står inför som vi inte kan lösa på egen hand. Så vi behöver mer av internationell samverkan, men istället vänder man sig bort. Och det hotar liksom hela vår gemensamma överlevnad på den här planeten. För så att säga, de är inte bara högernationalister, de är också klimatförnekare och så vidare. Ja. Det där går liksom hand i hand. Ja. Jag reagerar på det här när du säger en försvagad arbetarrörelse eller urholkad. Jag som jobbar med rörelsefrågor inom ett LO-förbund tycker att det är jättespännande och liksom delar den här analysen. Men jag tänker det finns ju också en inbyggd, eller finns det? Det är kanske en fråga till er. Det, i den här liksom skriande ojämlikhetsutvecklingen både i Sverige och i andra delar av världen så finns det ju en inbyggd liksom pedagogisk svårighet att, att möta människor i det, att säga så här, vi ser att äldrevården där du bor är urholkad eller att liksom det är svårt att få en hyresrätt eller vad det är, men vårt svar är mer globalt eller liksom, alltså man kan ju förstå de här antiglobala mekanismerna hos folk och jag funderar på liksom, hur ska man ta sig an den när vi gör analysen att anledningen till att de här krafterna får det, den grogrund de får är för att folk har det för kast hemma. Det säger vi. Mm. Och å andra sidan så säger vi mer krut utåt i världen också. Hur ska vi liksom mäkta med det här som rörelse då? Både fackligt och politiskt och i samtalen. Det är ju inte lätt, tänker jag. Vad säger du, Annika? Du är hög. Ja, nej, men det är ju inte det ena eller det andra. Utan det är ju både och. Det handlar ju inte om att på något sätt prioritera bort hemmaplan för det globala perspektivet. Utan det är ju att kunna hålla båda de här delarna i huvudet samtidigt. Jag menar i grund och botten så det var också därför jag nämnde utvecklingen i Sverige. Jag har ju också varit socialförsäkringsminister och kan ju verkligen enormt tydligt se hur människors inte bara upplevelse av att tryggheten har minskat i Sverige de senaste 30 åren utan de facto är det ju så att de grupper som har det absolut tuffast i Sverige också har fått det betydligt tuffare. Vi har fler barn som växer upp i fattigdom. Och inte minst många gånger så är det kvinnor, ensamstående mammor och annat som är mest utsatta. Vi har en etnifierad underklass i Sverige idag allt mer. Men det är fortfarande klassklyftor det handlar om. Och där är det otroligt viktigt för oss socialdemokrater på hemmaplan att kunna artikulera till väljarna att dels att vi ser den här utvecklingen. Vi har en idé och tanke och en plan för att göra någonting åt den. I sig så handlar det om också att vi måste ha en arbetarrörelse och tillräckligt många väljare som gör att vi också kan genomföra vår politiska reformagenda. I det så är ju just helheten i arbetarrörelsen enormt viktig. Både att vi har en stark fackföreningsrörelse som prioriterar en hög organisationsgrad som jobbar både på hemmaplan men också internationellt. Precis som vi i övrigt måste göra i arbetarrörelsen och i partiet i sig. I att förmedla detta till väljarna. Men det, jag menar, det, för den sakens skull så är det ju definitivt med tanke på hur det ser ut i omvärlden minst lika viktigt att Sverige som ses som ett land som ändå är en demokratisk fanbärare som i många ögon står för jämlikhet och jämställdhet, att vi klarar av våra internationella åtaganden och stärker vårt arbete när det handlar om att jobba för demokrati, för jämlikhet, för kvinnors rättigheter, hbtq-personers rättigheter, att vi står upp för våran 1% utav BNI i biståndet, kanske till och med öka på det, och att vi också förklarar för väljarna att det är också så vi bygger ett tryggare och bättre Sverige. Det gör vi gemensamt och att de stora utmaningarna när det gäller klimat, när det gäller så mycket annat idag, då förstår de flesta människor när man pratar om det att det måste vi göra gemensamt över gränserna. Ja. Vi kan inte gå tillbaka och stänga in oss och vara protektionister liksom. Anna, du nämnde i din inledning, vi kan hålla på hela dagen känns det som, men försöka få oss att inte göra det. Ja. Anna, du nämnde i din inledning att flera av era samarbetsorganisationer globalt märker av, liksom, kanske starkare än vad vi gör än så länge i Sverige, att det blir svårare att jobba. Och organisationer som redan befinner sig liksom dystopiskt sett längre fram än vad vi har hamnat än i den här tråkiga utvecklingen och farliga utvecklingen.
Vad tror du liksom de skulle ha, alltså jag tänker om vi nu ska föregå den här utvecklingen som vi ändå ser tendenser till liksom, om man kollar i backspegeln i de här länderna där det redan har gått åt pipsvängen eller vad man ska säga. Vad ska vi göra nu här för att inte hamna i den situationen? Men jag tror att det, liksom, receptet är ju det som Annika har varit inne på, att sätta jämlikheten i centrum, vara tydlig i att liksom, det handlar inte om det ena eller det andra, att orka hålla i berättelsen om, liksom, om det gemensamma så att säga, och att inte liksom, köpa högerns narrativ om att ställa utsatta grupper mot varandra. Det här är inte en fråga om bristande resurser. Världen har aldrig haft så mycket resurser som vi har just nu. Det här är en fråga om ojämlikhet och att verkligen sätta det i centrum. Det tror jag är en sån sak. Sen så handlar det ju jättemycket om att, lite det vi också var inne på i inledningen, att inte vara naiva inför den här utvecklingen, att faktiskt ta de här tecknen på allvar. Det tror jag kanske är en av de främsta lärdomarna som man kan dra då från våra samarbetsorganisationer runt om i världen. Gör vi det, att liksom se det här, erkänna det och agera tidigt. Ja. Mm. Tycker du att vi gör det tillräckligt mycket själva då? Jag menar, vi kan ju peka finger på SD och Moderaterna och KD och alla vi vill som vi tycker köper högerns narrativ. Men tycker du att vi är tillräckligt tydliga inom arbetarrörelsen eller socialdemokratin? Ja, men jag tycker att vi är ganska bra på det. Men det jag tycker att vi är lite för dåliga på, det är ju att berätta den andra berättelsen. Det räcker ju inte att bara peka finger och liksom försöka varna och så vidare. Utan att också berätta den andra berättelsen. Och inte ställa sig hela tiden, liksom göra den här positionsförflyttningen. Att flytta sig närmare och närmare och tro att det är det som är lösningen. Där tycker jag att vi har en läxa. Mm. Jättespännande. Jag ska lyfta in, det har kommit lite frågor om liksom mot vaccinet mot det här, om man ska säga. Det har kommit en fråga om picket, vi pratar om att kunskapsspridning är det främsta verktyget mot ojämlikhet. Håller ni med om det och hur tänker ni kring, hur kan vi i så fall säkra den kunskapsspridningen som arbetarrörelse? Jag ställer den till dig, Annika, till att börja med. Ja, det ligger väl någonting naturligtvis i det. Så det kan jag väl verkligen skriva under på. Och när jag inledde förut lite grann så sa jag just det, att ett av de stora bekymren idag också i den svenska kontexten, det är ju människors bristande förtroende för just politikens, den traditionella politikens förmåga att kunna komma fram med lösningar. Och jag tycker också att Anna var inne på det väldigt tydligt här, att det handlar ju om att budskapet till våra väljare måste vara väldigt tydligt, att det vi ser det här, vi vill prioritera det här, vi ser det i vår omvärld och vi ser det på vår hemmaplan i Sverige. Och för oss socialdemokrater kan det aldrig vara okej, att vi idag har fler barn som växer upp i fattigdom i Sverige, att vi har fler barn idag som växer upp i en segregerad skola, och att vi vid varje enskilt tillfälle inte då ska gå med på varken, hur skulle jag vilja säga, de nyliberala eller de högerkonservativa narrativen om hur man löser de här samhällsproblemen. Utan vi måste ju prata om hur våra lösningar på det här och vad vi vill bygga för samhälle. Och också vara tydliga med att för att vi ska kunna göra det så behöver det finnas behöver vi ha människor som sluter upp bakom oss. Vi behöver bygga arbetarrörelsen stark. Så visst, jag skriver definitivt under på det och kan bara också understryka det som Anna säger, att vi måste sätta jämlikhetsfrågorna i centrum. Och vi ser ju extremt tydligt nu i vår egen debatt på hemmaplan. Anna var också inne på det, hur man nu liksom också ställer olika grupper emot varandra. Vi har både hela diskussionen kring invandringen, men vi har också nu, senast igår såg jag en delningsbild med Moderaternas ekonomisk-politiska talesperson Elisabeth Svantesson, där man nu skriver att man ska skära ner med en tredjedel på biståndet för att vi ska satsa på polisen på hemmaplan ungefär. Det skulle få förödande konsekvenser för det som vi diskuterar just nu, där svensk bistånd betyder jättemycket. Ja, och till och med ännu tydligare än så tyckte jag hon var, Annika, i just den här liksom. Jag tror till och med det står slopa biståndet, vi har nog med problem hemma eller något sånt där. Att det är typ, apropå det här vi pratar med, liksom lyckas ha två tankar i huvudet samtidigt, så är det ju ett direkt budskap att det kan vi inte. Utan vi måste välja liksom det ena eller andra. Livsfarligt. Men en fråga till dig också, Anna, också från någon som lyssnar.
gör vi tillräckligt för att hjälpa de krafter som kämpar mot diktaturer och antidemokratiska krafter internationellt? Vad säger du om det? Nej, det tycker jag inte att vi gör. Framförallt, det är ju så att Sverige, vi gör ju väldigt mycket och vi har ju, som Annika var inne på, 1% av BNI i bistånd och så. Men om vi ser på andra håll runt om i världen så är ju trenden tyvärr den motsatta, att biståndet minskar väldigt mycket. Men det här handlar ju inte bara om pengar, det handlar ju också väldigt mycket om att visa, agera, sprida information, stötta också moraliskt och så, att uppmärksamma det som sker runt om i världen. Det tror jag vi kan göra ännu mer av. Och sen så tycker jag att vi också behöver vara, vi behöver lika rakryggat att stå upp mot brott mot mänskliga rättigheter i Hongkong eller i Kina som vi gör nu i relation till Belarus och sådär. Här finns det ju väldigt starka ekonomiska intressen som gör att vi ibland inte är lika modiga i den där kritiken. Men där tycker jag att där behöver vi bli ännu mer modiga. Jag skulle bara jättekort vilja kommentera det här med utbildning och skulle vilja snarare lyfta in kanske just bildning. Därför att jag tror att det handlar jättemycket om demokratisk kultur. Vi kan, och det är en lärdom också tycker jag från att ha jobbat med demokratisk utveckling i många andra länder. Man kan jobba med att säkerställa att det finns demokratiska institutioner och så tror man att men då kommer demokratin att lösa sig så att säga. Men det man då missar, det är ju det som är demokratisk kultur. Och det handlar ju jättemycket om bildning, om folkbildning, om civilsamhällesorganisationer och så vidare. Och där har vi ett jobb att göra, både på hemmaplan men också runt om i världen. Ja. Jag tänker en reflektion apropå det som jag har tänkt på mycket kopplat till de fackliga krafterna i världen. Att det är nästan i de länderna där facket har sämst institutioner som de är bäst på rörelseutveckling. Kontra som om man jämför i en svensk kontext där vi har fått allt institutionaliserat. Men kanske taggat av fullkomligt på bildning och rörelse. Så jag tror verkligen att det ligger något i det. Jag tänker att vi kort ska säga någonting om, det har kommit upp flera gånger om det här med medier och fria medier. Och fake news har diskuterats lite i chatten och sådär. Hur, det tycker jag att vi ser nu här i Sverige, alltså attacken på etablerad media, misstron på etablerad media. Samtidigt säger vi att spridning av information, kunskap, bildning är ett av de bästa vaccinen mot det här. Hur gör vi det när folk har olika verklighet om hur verkligheten ser ut? Apropå attacken på fri och oberoende media, vad tänker du Annika? Ja, hur gör vi det? Det är väl Nobelprisfrågan. Framförallt så är väl det viktiga är just som sagt att vi inte på något sätt blundar för att vi har den här utvecklingen. Och tyvärr så är vi fortfarande inte riktigt där i den allmänna debatten ännu. Att vi ser det här problemet som det ser ut. Vi har i Sverige nu via Moderaterna en näringslivshöger med Moderaterna i spetsen. Vi har Kristdemokraterna som är beredda att öppna upp för Sverigedemokraterna och släppa in dem i ett regeringssamarbete. Det kan vara en verklighet om 2 år. Det är ingen händelse att vi just nu har hela debatten kring public service i Sverige. Och jag tror att det handlar just om för bort med skygglapparna, se att det vi är inte vaccinerade, det kan hända här. Vi har sett hela förflyttningen av debatten på hemmaplan de senaste 4 åren. Och vi behöver ställa om såväl arbetarrörelsens olika kanaler som att använda hela vår styrka för att mota den här utvecklingen. Vad säger det är vår du, stora Anna? Uppgift. Vad säger du, Anna? Ja, nej, men det är verkligen vår stora uppgift och det är en jättesvår uppgift. Men det får man ju inte huka inför utan snarare ta sig an den. Och jag tror att det handlar ju om att fortsätta att stärka public service, stå upp för public service som en del. Men jag tror också det är här bildningen kommer in. Att vi som arbetarrörelse, både här hemma men också runt om i världen, har ett jätteviktigt uppdrag i att organisera oss nära människor. Att hela tiden ha det här samtalet med människor och bygga igen demokratisk kultur underifrån. Och det kopplar väldigt väl an till frågor om fri media, om tilltron till public service uppdrag, men också förmågan att värdera information och så. Det är ett jätteuppdrag, men det ska vi inte tveka inför. Hörrni, tiden går fort när man har kul, höll jag på att säga. Både kul och är intresserad. Det var jätteroligt och spännande att få samtala med er om det här viktiga
Och till er som, och vi ska inte sluta göra det nu tänker jag. Det är väl det viktiga med de här lunchnedslagen som man får förmånen att göra i människors vardag nu under pandemin. Det här är ju kickoffen till att fortsätta ha de här samtalen och organisera det hemma i partiföreningarna och på arbetsplatserna och tillsammans med ABF och Palmecentret. Och man kan läsa, om man har tittat nu och tycker att det här låter jävligt spännande och viktigt och intressant, så kan man ju läsa mer hos er om frihet i fara. Absolut, palmecenter.se. Palmecenter.se, och där finns det mycket mer matnyttigt att lära sig om och sprida vidare och diskutera i fikarummen och på förskolehämtning och på jobben och vart vi nu behöver ha de här samtalen. Tack för att ni har tittat och tusen tack Annika och Anna för att ni var med och pratade. Tack så mycket. Hej.